disk. Ska du diska? Ja. Jag tror det var ett speck som faktiskt var lite där. Undrar om det är värt att göra en Tempest Hide Pouch istället. Vi ska trycka på de här grunkarna på marken. Mm. Det är allt vi behöver göra. Robert, vill du ha follower equipment sen?